Det är Alex Norén, första dagen 76, andra dagen 66 och den tredje dagen också 66. Har du hittat och knäckt koden för den här banan nu? Ja, nej men det... Ska man säga, det gäller bara att få lite putta, få lite flyt i spelet, och två sista dagarna har haft otroligt bra flyt på greenerna och bra chippar, bra puttar, och sen idag spelade jag bättre än igår, tyckte jag kändes lite bättre, så det var mycket bättre än vid onsdags. Förutom det, vad har skillnaden varit i ditt spel? Ska säga att första dagen träffade jag inte mycket fairways, inga greener nästan, så då blev det bara kämpa och ingen, när jag kom nära så kom jag inte så nära, alltså ingen flyt. Så nu börjar mina birdies tidigt och då blir det helt annat flyt i spel, du vågar satsa lite mer och så, inte för att du tänker så, men det blir lite så, och så det är det största, alltså få lite flyt liksom, våga spela ut. Efter den första dagen 74 så avfärdade vi ju dig fullständigt i toppstriden. Hur resonerar du nu när du är med där uppe? Nej, men det är kul att få ha en chans inför imorgon. Och det krävs någon riktigt spektakulärt imorgon för att ha någon chans att vinna. Men det är bara kul att få vara uppe och det är det jag brinner för. Som du har. Det går att göra någonting i alla fall. Idag började ju vädret med att vindstilla och sånt där. Nu har det börjat blåsa lite. Önskar du att det ska blåsa ännu mer avslutningsdagen? Kommer det ge dig mer chans, tror du? Ja, men kanske så här. För får du bra... Du kan spela bra. Du kan spela en 600. Det är lite mer blåst. Så jag har många visar hittills. Så, och sen är det inte lika lätt kanske för någon som leder. Men Lee är ju en fantastisk spelare. Så han, vi behöver ha någon sorts tur vi har för att ha en chans kanske. Det är bra att känna på tävling så här, innan en stor major, och känna på allting, man vässar ju till hela spelet. Om man tänker att US Open nästa vecka står på range, jag tänker lika mycket på den här veckan som inte mest. Och sen är ut och lira också lite, att göra så bra ifrån mig som jag kan, men också det är bra för mig. Jag gillar att spela veckan innan det är nej. Var och hur följer du Westworld-hållen här då? Jag har ingen aning var han ligger, men jag har inte kollat så mycket. Men var han ligger han nu? Han var ett under senaste klickan. Okej, okay. Han gör några börjar på slutet, men nej, så det blir kul imorgon. Har du bara bästa runden sista dagen? Ja, hoppas det.